Idag ska jag börja med att tala om vilka som inte är med i programmet. Det är nämligen Simply Red, för en av deras medlemmar blev tyvärr sjuk. Däremot är Paolo Mendonça frisk och här, välkommen. Basha Friedman och Ruben Salmander och Thomas Laustiola från Judiska teatern, välkomna. Ungtupparna, som vanligt. Och sist och minst, men inte minst, Paula Nielsen, välkommen. Vi väntar också på din mamma Monica Nielsen som just nu uppträder på Dramaten. Och syster Petra Nielsen som uppträder på en annan scen. Men vi hoppas att de hinner hit lite senare. Jag läste i tidningen idag om Papa Di, den här svenska rapparen som skulle uppträda på en restaurang utanför stan. Men det blev inställt därför att det var någon idiot som hade bränt ett kors utanför. Och sen hade han ringt upp till restaurangen och sagt att så här går det om ni släpper in negrer. Det här med att bränna kors, det är någonting som den amerikanska rasistorganisationen Ku Klux Klan brukar ägna sig åt. Och de brukar också använda våld och mord och andra illdåd för att skrämma vettet ur folk. Jag trodde att Ku Klux Klan var en rätt marginell företeelse i det amerikanska samhället. Men jag reste till den amerikanska södern, till Georgia. Och när jag pratade med folk där så märkte jag att det är inte alls någon ovanlig företeelse, utan högst påtaglig i den verkligheten. What do you think about the Ku Klux Klan? That they're definitely not of God. God does not want us to hate one another because of skin color or because of different backgrounds. He wants us to learn to love one another. Black and white. Don't go. What did you say about black and white? They don't go. Do you agree with the Klan? And ways it don't, you know. I think they're just troublemakers. They're good people. Good people? Yep. I don't agree with what they believe in. I feel like that we should have love for everybody, and I don't think that any type of prejudice is very smart or very healthy. I think that bigotry is a first sign of ignorance, and it's really embarrassing for me because I live in the South to be near people like that. It is a threat to me, but I'm not gonna go away just because they're here. I'm scared of the Ku Klux Klan. Yeah. Okay. Maybe they're gonna hurt my baby and me. And I'm scared for my baby. Ja, vi ska återkomma till det lite senare. Men häromdagen så hörde jag en låt på radion och jag blev alldeles till mig i trasorna. För det lät precis som en blandning av John Lennon och Paul McCartney. Så jag rusade tillbaka till redaktionen och sa, åh, jag har hört en jättehäftigt engelsk band som ni absolut måste ha med i programmet. Och då fick jag veta att bandet heter Stonecake och de kommer från Borlänge. Yeah.
mannen Thomas Lausdjolar från Judiska teatern, Stockholm, som just nu spelar för fulla hus, världens succé. Barsha, var kommer du ifrån? Ja, jag är född i Polen. Jag är judinna. Mm. Mm. Du ser väldigt annorlunda ut jämfört med svenska. Jag antar att det är en fråga du berättar. Ja, jag får den frågan ofta. Jag brukar be folk att gissa och jag får ganska många svar, man säger så. Allt från zigenare, latinamerikan, allt. Det lustiga är dock att det inte är du som har startat Judiska teatern, utan det är du, Thomas, finlandssvensk, goj, icke-jude. Hur kommer det sig? Ja, jag tänkte att det här med identiteten, jag har ju värnat mig mycket mer om min finlandssvenska identitet nu när jag bor i ett annat land. Va? Och då såg jag hur Barshas barn och vårt eget barn, att om den får en grundidentitet väldigt stabil, va? Så det är mycket lättare att ta till sig allt det övriga. Va? Mm. Så jag skrev in henne i församlingen när hon var en vecka gammal och hon får den judiska traditionen direkt från början. Så hon är mycket lättare att ta till sig den svenska. Mm. Men Judiska teatern startade den för dina ungar också? Nej, utan just på grund av delvis de tiderna som finns idag, va, och rasismen och allting sådant. Va. Och att också invandrarna lär känna varandra så att säga bättre. Så att man inte sätter det, så att säga, det blir motsatsförhållande mellan invandrargrupperna. Mm. Och det var ju en drivande orsak att få fram den judiska, östjudiska kulturen och inte bara snacket om Israels pengar eller Israel och judiska pengar, va? Så att man får också den här stora kulturbiten. Och det är lustigt att det är din man som har startat och inte du. Vad är det man får se på Judiska teatern som man inte får se på någon annan teater? Ja, nej men jag vet inte om det är så väldigt annorlunda, får ju folk komma dit och titta i så fall, men jag tycker också att det är viktigt att vi svartskallar sticker ut hakan och visar ansiktena. För att det är mycket svårare, tror jag, att hata någon som man vet vem det är. Och sen är det också att jag har ju faktiskt en historia här från 1948 när jag kom hit. Min historia bakåt ser annorlunda ut och den kanske jag kan bjuda på. Ja, jag är ju också båtflykting, jag kommer ju med, men jag kommer inte ihåg om det var Silja eller Viking. När ska du starta finska teater? Ja, yes, det talar jag inte om. Det ska jag inte avslöja nu, men det kommer. Det kommer. Ja. Jag har sett dig göra rätt härliga judiska mamma. Hur är du själv som mamma? Vill du verkligen veta hur jag är som mamma? Du, Stina, jag tycker att du har blivit så snuskig. Du pratar bara om homosexuella, om transvestiter. Vad vill du ha från mig? Jag kan inte lyssna på sånt. Har du sett min Jankel? Alltså inte på tal om transvestiter. Han är inte transvestit, men har du sett min son? Oj, han är underbart. Nu ska jag bara komma ner från stolen. Han är underbart. Han är lång. Han har svarta ögon. Han ser ut lite som jag. Tycker du inte jag är vacker? Jankel, var är han? Jankel! Och jag kan här när jag flyttar på dig. Du säger, oj, du är blond. Akta dig, han tar dig. Jag kan det. Kom. Mamma ska... Lägg bort den förbannade tidningen. Mamma ska visa dig för publiken. Så, mamma visar dig för hela Sverige. Här är Jankale, min son. Jankale, älskling. Vill du ha en smörgås? Nej, tack, mamma. Du kan inte sluta upp med det här nu. Jag vill inte ha någon smörgås. Och vad vill du ha på smörgåsen? Ja, men jag vill inte ha någon smörgås, jag har precis ätit ju. Sluta upp nu. Jankel, du är så magert. Det är skinn och ben, titta på honom. Här är ravebenen. Han äter inget, han är överansträngd. Han arbetar för mycket. Mamma, lyssna, jag är inte överansträngd, jag arbetar inte för mycket. Och äter gör jag hemma. Eva-Lenas mat. Mamma. Hans vete man är ju. Jankel. Och jag har en härligt salami. Och ett hårdkokt ägg. Vad vill du ha, salami eller ägg? Mamma, det gör detsamma. Ta vad du vill. Ta vad jag vill! Jag tar vad han vill! Men det spelar ingen roll. Jag är inte hungrig. Det spelar ingen roll. En man måste vara bestämd, inte sant? Ja. Veta vad han vill. Men det är väl för mycket begärt. Är det för mycket begärt? Vad då för någonting, mamma? Titta. Han lyssnar inte på mig. Är jag ointressant? Är jag osynligt? Ska jag behöva dig? Nej! Det är klart att du inte måste dö, mamma. Jag älskar ju dig. Jag lyssnar till allting vad du säger. Nå, vad sa jag? Du sa en hel massa med fina saker, mamma. Exakt
Vad sa jag? Mamma, du sa någonting om en smörgås. Sluta upp med det här. Smörgås, smörgås! Det ämnet har vi lämnat för länge sedan. Nu var det frågan om vad du skulle ha på smörgåsen. Salami eller ägg. Men han är precis som sin pappa. Låt pappa vara. Hans pappa har aldrig kunnat bestämma sig för någonting. Han kunde inte ens bestämma sig för mig. Kan ni förstå? Det var jag som fick fråga honom. Hur många barn skulle han ha? Nej, nej, han visste. Var skulle vi bo? Israel, Sverige, Stockholm, Örebro, hus eller lägenhet, tre eller fyra rum? No. Vem, Jankale, tror du fick bestämma? Du, lilla mamma. No, ja. Och tack vare mig, no, sitter du nu här i en lägenhet i Örebro. Örebro. Och väntar på en härligt smörgås. Det enda du behöver göra, no, jag upprepar. Det enda han behöver göra är att tala om vad han vill ha på smörgåsen. No. Salami eller ägg? Jag sa inte det med en gång. Jag tar ägg. Åh, älskling, ta du ägg. Oj, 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 oj. Så. Och vad är det för fel på min salami? Jag läste för ett tag sedan i en amerikansk damtidning om Darlene Carver. Hon är telefonist och mamma och mormor och väldigt aktiv i Ku Klux Klan. Hon har dragit med hela sin familj i det arbetet. Jag åkte till Gainesville som ligger i Georgia för att träffa henne. Och jag och Jan-Olof Fritze, min fotograf, kom till en lokal där de hade samlats med sina vänner. Och vi blev fullständigt chockade och nästan knockade. Därför att det är en sak att läsa om Ku Klux Klan. Det är en helt annan sak att möta de här människorna som är så fruktansvärt fyllda av hat och som delar upp människor i vita som är värda något och andra som inte har något som helst värde. Men vi gjorde i alla fall det här reportaget därför att jag tror att det är bättre att veta än att inte veta. How did it all start? We woke up one Saturday morning and Danny had heard the Klan was going to be downtown in Gainesville. And so he went down. And so he came back home later and many kids went down with him. And then we just decided just to go over and join, talk with them and join, and that's what we did. What did you like with their message? They stood for the same thing we did. You know, they want all the schools separated. They want the white kids in one school, black kids in the other. You know, they didn't believe in abortions and this sort of things, and you know, it's just the things we agreed with, you know, and in order to make things like you want it, you've got to stick together. So we thought, well, why not join them and stick with them, and so that's what we did. And was it hard to convince your children to participate? They were small then. Brooke was just a small baby, just a little bitty baby. And so, you know, they went to rallies and demonstrations and things with us, so they just followed in behind us, and I guess they liked it. Mm-hmm. What is the most important demand or issue that you have in your... Separation of the races and stop race mixing. We're racist. What God, does it mean to God be racist? God is a race maker. If God had wanted a whole bunch of different races, he would have... if God had only wanted one race, he would have made one race. But he made us all different. Red skin, white skin, black skin, and that's what he meant for it to stay. If we mix races, then one day we'll all be one race, and that's not what God intended. Mm-hmm. But in your country, when you have so many people of different races... Well, that's what's wrong with our country. It wasn't like that always. You know, at one time we were all white after the white man drove the niggers on the reservations. You know, all the white people joined together and they beat the Indian down. They said the only good Indian is a dead Indian, and they drove him and killed him, and now the few that's left is on reservations. Mm-hmm. And do you agree with that? That was a good thing to do? Sure. The Indians were savages, and the niggers are savages now. And one day, the white man again is going to have to attack the niggers in self-defense this time,
It was self-defense with the Indians. And we're going to have to defend ourselves against the niggers. And again, the white man will win. So you see in the future that it's going to be a lot of violence? There's going to be a lot of violence. There's going to be a race war. As you don't like blacks, we call them in Sweden. Well, we used to call them blacks, and we've called them colored people, and we call them niggers, and now we call them Afro-Americans. But it don't matter what you call a nigger. If you call them out long enough, it becomes a bad word. They're doing study after study to try to find out why blacks kill each other. Even the black leaders know this. Jesse Jackson speaks about it. Andy Young speaks about it. They can't figure out why blacks are always killing each other. But I can tell them in one word, they're savages. It's their nature. You know, you can take a nigger out of the jungle, but you can't take the jungle out of a nigger. It's bred into them. They're meant to be that way, and we can't stop it. The only way you can stop niggers from being savages is breed them with white people, and that's wrong. That's against our religious beliefs, to mix the races, just to bring a nigger up to our level. You're not bringing the niggers up, you're bringing us down. But no nigger in this country that we've ever seen, or that any test has ever been able to prove, is equal to a white man. If I get in a serious car wreck and I go to the hospital and I'm unconscious, I want a doctor to treat me that graduated from college because he passed the test, not because he was black and they promoted him because of his color. But how do you do if you get sick and you go to the hospital and there's a black doctor? I was in a car accident 2 years ago, and they had to take me about 30 miles to a hospital. It didn't happen in Gainesville. And after I got to the hospital and I realized what was going on, there was only blacks. The doctors was black, the nurses was black, everything was black. And I just refused to let them treat me. And they said, well, I would die before I got to Gainesville. I would bleed to death. You would rather die, you mean, than being treated by a black doctor? Well, he would probably kill me anyway, because he probably knew who I was. What happens, when you go to McDonald's and there is a black person as a cashier? We can't block niggers completely out of our life, because niggers and Mexicans is about all Gainesville's made up out of. But we can keep them off of our place, There's not no nigger come in the house and eat dinner with us. Do you have any personal experience from blacks? I mean, do you know any blacks, or have you, Well, no, I don't know no niggers. I went to school with some of them, but they never did give me no trouble, I don't really know none of them. I can't think of none of them I know, personally. And your friends, do they only mingle with white people? Well, if any of my friends likes niggers, and they ain't my friend no way. What is it that you like most about the rally tomorrow? My favorite part is the lighting of the cross. And why is that? Because it's just the way it makes you feel. Like the first time I ever was in with it, I cried because, just the feeling is so great. What kind of a feeling is it? Can you explain it? It's just like an exciting feeling, just like proud of who you are. And who do you feel that you are? Just feel like someone special, När jag träffade familjen Carver så var deras första kommentar, och vilken tur att du är vit. De visste nämligen inte om Sverige var ett land där det bodde vita eller svarta, och de frågade också om Sverige låg långt ifrån Gainesville, den här lilla staden där de bodde, för de hade alltså ingen aning om att det var en annan världsdel. Det var också väldigt påtagligt att de inte hade någon utbildning, och att i den mån de hade jobb, för flera av dem var arbetslösa, så var det väldigt taskiga jobb med låg betalning. Och jag hade en stark känsla av att det är så ondskan ofta ser ut, att det är en kombination av okunnighet och en väldig utsatthet, samtidigt som man är övertygad om att det är man själv som har rätt. Hey!
Vi på min teater är mot rasism. Jag ställer ofta upp i galor som är mot någonting. Bara det är mot. Förstår ni vad jag menar? Den 2 september uppträdde jag på en gala mot rasism. Jag fick 1000 spänn svart. Eller, jag menar, det var milersättning. Jag menar, jag såg aldrig pengarna. De var under bordet. Eller... Man är emot. Ibland är man för. Man är emot och för. Jag är för 6000 unga örnar som samlats i en ABF-lokal som tar 60 personer. För det är roligt. Man undrar, hur får de plats? Eller som när jag uppträdde på en gala mot en motorväg i Angered. För det är väl klart att man inte ska bygga en motorväg i Angered genom barnfamiljerna. Det var bara det att jag kom för sent till mitt uppträdande för jag fastnade i en bilkö. Och helt plötsligt var jag för en motorväg i Angered genom barnfamiljerna. Och jag blev ju stressad så jag glömde ju vad jag skulle säga när jag kom upp på scenen. Så jag bara pratade om EG. Och det var ju fel där. Då, för det var ju ingen EG-gala, det var ju en motorvägsgala. EG-galan var ju i maj. Angeredsborna blev ju bua ut mig när jag ville att de skulle skrika EG, EG. Och ledsen gick jag av scenen. Tänk att en åsikt som varit så rätt kan bli så fel. Och jag visste väl inte vad jag sa när jag gick in i pressbyrån på köpcentret i Angered. För expediten var neger. Och jag tänkte, det är helt normalt att vara neger. Vadå neger som neger, en neger? Vadå neger? Och jag sa till honom, kan jag få en nigger? Nogger! Nogger menar jag, vänta, förlåt. Kan jag få en burk negert? Yoghurt! Yoghurt, nej vänta, vilka stora ballar. Bollar, bullar. Nej, negerbollar, kokos, afrikabullar. Nej, vänta. Så, din jävla nogger! Skrek jag och sprang ut på gatan. Det är du som är det oprovocerade gatuvåldet, va? Och jag tänkte, varför slog negen mig? Trodde negen att jag var någon jävla rasist? Jag är ju inte rasist. Jag är ju Karl-Einar Häckner. Jag är ju halvkänd. Fast det vet man ju alla svarta är. De tycker alla vita ser likadana ut. Livet är som en motorväg. Det gäller att hålla hastigheten. Annars kan man köra av. Vi ska tillbaka till Georgia. Dagen efter jag hade gjort den här intervjun med familjen Carver så skulle den första demonstrationen och korsbränningen äga rum för sommaren. Och då skulle frun i huset Darlene hålla tal för att hennes man Daniel har nämligen blivit dömd flera gånger för att han har utövat våld och hotat svarta. Så att han är förbjuden enligt domstol att bära den här kåpan offentligt eller att tala offentligt. Han skulle istället roas med att springa omkring och filma mig i min videokamera, visade det sig sen. Men den här demonstrationen ägde rum i Somerville som låg 15 mil bort. Så att jag fick åka i en karavan med Ku Klux Klan-anhängare genom den amerikanska södern. I always believe in it. Again, here's why I'm so enthusiastic as a Christian and why I love my Bible so much. The Bible, as you know, never makes a promise unless it gives you a plan. God does things that way. I ain't gonna be babe, your fool no more. I ain't gonna be no. I ain't gonna be your fool no more. so tired, babe. Being your slave both night and day. Then you're rocking, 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 rocking. If everywhere we go, we get criticized.
We're attempted terrorists. I mean, we're hated, you know, all of y'all out there. Y'all ought to be tired of how we have to take this stuff. I believe in white power, and if anybody out there believes in white power, let's hear it. White power! Come on! Yeah. I mean, you go up the road here, you've got niggers standing out there going, yo, Tyrone, check this out, man. I mean, what in the hell is that? And that's all about all I've got to say here today. I'd like to turn it back over to Brother Joy now. Thank you. Why do you think these people have this opinion? Most of them probably because of the way they were raised. And unfortunately, they're going to raise their children the same way. Are you afraid of them? No. I pity them and pray for them. They got a lot of interesting things. You know, they do. I've heard about them over the years of my life, my father and my grandfather and all them and everything. And this is our first meeting we've attended. Do you agree with the Klan? Some of it. I mean, some of it, they got good things, some of them hadn't. So I'm just come see what it's all about. So what do you agree with? Well, I don't believe in black and white mixing. Are you here attending the meeting? No, ma'am, I have no comment to say. What? No comment? No. I have no comment. I'm just saying you're in the wrong place to be talking about the Klan. This is a small southern town. Klan originated from small southern towns. Why is everybody so scared? They don't trust y'all because of so many people have talked to these news crews, and the next day they on the Channel 5 news and they're fired. They're harassed. So they'd rather just not talk at all because they're going to be harassed for it later. Two members of this organization, the Invisible Empire and the White Robes, were arrested this past week in Gainesville, Georgia, for inciting to riot. They went into a community that was mostly Mexican people and began, you know, using racial slurs, and the police came just before they, you know, it became a fight. Don't you find it amazing that they can put out their views like they do? Well, we have a very strong First Amendment here, that freedom of speech, and I don't like what these people are saying, and there's people in my group that might disagree with me, but personally, I don't want to live in a country where anybody's told they can't give a speech. Maybe they'll tell me next I can't say what I want, you know. And these people are angry that they've worked hard, and they think that maybe they're not going to have it as good as their parents, their kids might not have it as good as them. So it's justifiable that they have a lot of anger. I'm a blue-collar worker. I can't make the money I could off of a warehouse job, you know. And, you know, so I understand that they're angry. But, I mean, black people are not responsible for their problems. I mean, black people do not have a great deal of economic influence in this country, you know. So to ask him if black people have a lot of political clout in this country, do they vote in a block by color and instead of by the person? She knows who I am. She's been with me 2 days. Pardon? Mr. Carver has been arrested on quite a few occasions for criminal, sometimes violent Klan activity. I think 5 or 6 times that I know of, you know. What do you think of him? I think if his energies were directed toward pulling people together and not in a hateful direction, I mean, he's a very dedicated at what he believes in, and I just wish it was for something more in line with what the United States of America should, you know, is supposed to stand for. He seems to be quite understanding to you. Well, yes, why don't you direct your energy towards a more, less destructive cause? Well, we don't call it destructive. It's our religious belief. We believe that we're doing what's right. All these people, they believe that they're the right, and maybe he believes he's right. I guess everybody's entitled to their own belief. I want to say out there, to start with, over to my right, you will see 2 scumbag communists. Come on! One will be dressed in red, one will be wearing a blue and black shirt with a blue vest. These people are low-life communist scumbags. These people need to go back to Russia. And when they go back to Russia, we want these 2 scumbags to take a lot of these Taco Bell-eating Mexicans with them, because we are tired of the scum like this. Yeah.
So you're the scum that Darlene is talking about? Yes, ma'am. Yeah. Are you afraid to leave this meeting today? I would not say we're afraid. We're very careful. We carefully make sure we're not followed, and we make sure we have gas in the car so we can drive right home, and we're just very careful. We're aware that these people are capable of hurting or even killing people, some of them. But when you were speaking today, you were very aggressive, and you were talking about those two commies and homosexuals and send them back to Russia. Aren't you afraid that other people will get violent with them? No more than they're violent. They're just as violent. They're just in the background doing things that the public can't see. They seem to be very peaceful to me. Do they? Yes. Well, they are what we call the anti-Klan, and they're not very peaceful people either. You ladies out there, there ain't no reason that you ought not be standing here today in my place. You've got kids. It's your place as a mother to be here. It's your place as a white lady to be protecting the race that you gave birth to. And if you ain't, then you ain't a white lady. You ain't no better than these two communist scumbags over here. You ain't no better than these niggas in Somerville. And you ain't no better than the low-life Mexicans we got hanging around in Gainesville. To me, when I hear you, you know, I get afraid, because I think you are really, you are creating a war against people. Yeah. No, we're not creating a war. We are only trying to keep our race to its own. Oh, my friend, tell me, I didn't waste my tears on you. All of my friends tell me, I didn't waste my tears on you. No, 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 no. Keep on trying. Keep on trying. Trying to rock these blues away. Jag tror att det här är absolut mest skrämmande jag har varit med om som journalist någon gång, att höra deras predikningar som är fyllda av hat, våld, rasism och galenskaper, gör att det går kalla kårar ut med ryggraden. Om en stund så ska de tända korset, och det är alltså deras absoluta högtidsstund. För oss andra är det bara en fasa. Man önskar att det var på bio och inte på riktigt. Men det är det, här i Georgia i USA. Välkommen Bengt Westerberg, och igen Paolo Mendoza. Tack. En av våra mest lovande musiker har jag hört. Okay. Själv med egna öron. Hur reagerade du när du såg det här inslaget? Jag satt och lurade på här. Liksom, nyfiken att veta vilken kemstressräkning man har i månaden. Så, nej, jag vet, det är lite svårt så. Liksom. Det är tungt. Liksom. Hur rädda de kan vara egentligen. Liksom. Klanmedlemmarna menar du? Ja, de människorna som lever så
i små byar så liksom. Mm. Det är det, sen säger det stopp där liksom. Tyvärr. Mm. Du kommer själv, eller din pappa kommer från Angola och din mamma från Portugal, mm, och du kom hit 1969. Mm. Och då var folk vänliga, nyfikna. Ja, det var ju det liksom, du vet. Så, wow, vad är det? Typ så. Liksom. Nej, men det var en helt annan grej än vad det är nu, typ. Mm. Det är helt annan femma. Hur då menar du? Har det förändrats alltså? Ja, det har gått väldigt fort fram så liksom, tror jag. Folk är liksom, oj, så här, kanske inte förstår liksom vad som händer. Men hur har du märkt det då? Har du märkt att folk är... Inte mot mig personligen så. Man liksom slår upp en tidning så är det typ någonting varje dag. Mm. Där märker jag det. För ett år sedan stod det så. Stod det inte så på tidningen. Mm. Liksom att du vet, så här. Det gjorde det. Nu gör du det. Mm. Man behöver ju inte vara invandrare för att råka illa ut i Sverige som vi har läst om i tidningen. Utan det räcker med att man är svensk och väldigt starkt tar ställning mot rasism, Bengt Westerberg. Du har blivit utsatt för hot och brevbomber och annat. Blev du överraskad över att det blev så starka reaktioner på din åsikt? Nej, egentligen inte. Nu vill jag säga att jag tillhör säkert inte de som har fått flest hot och värst hot. Utan det är många, många andra som råkar ut för mycket, mycket värre saker än vad jag har gjort. Men överraskad har jag inte blivit, för jag har sett den här opinionen stegras nu under ett antal år. Vad beror det på då? Ja, jag vet inte. Det har blivit tillåtet. Jag ser starten för det här egentligen i den folkomröstning som man hade om flyktingpolitiken i Sjöbo 1988. Det gjorde att det plötsligt blev tillåtet på ett helt annat sätt än tidigare att utåt visa sin aggressivitet och sitt hat emot flyktingar och invandrare. Hur reagerar du då när du får såna här brevbomber som du fick till exempel? Ja, det var väl kanske inte någon brevbomb egentligen, utan det var ett knallskott som kom. Men det har förekommit mera, och det är många andra än jag som har råkat ut för det också. Ja, min reaktion är att det visar att kampen är nödvändig. Jag tror egentligen att det är så nu att solidariteten med många grupper där man ser att de är avvikande är satt på undantag lite grann. Det är inte bara invandrare som drabbas av det, utan också till exempel handikappade. Mm. Men är det inte så, du bor i innerstan, det är jag med. Mm. Du behöver inte möta den här förändrade verkligheten som många andra, som till exempel bor i Kimstad där det kommer flyktingar och där liksom hela livet förändras. Mm. Är det inte väldigt lätt då att vara antirasist för dig? Nej, det tror jag inte. För det första vill jag ju säga att det finns många som gör mycket, mycket mer heroiska insatser än jag som inte bor i innerstan. Och de gör naturligtvis, deras insatser är väldigt viktiga. Men jag tror att det är oerhört farligt om man börjar se det här med solidaritet med invandrare och flyktingar som någon form av intellektuell snobberi som vi ägnar oss åt i Stockholms innerstad. Utan det här handlar om söndagsskolemoral egentligen. Medkänsla med andra människor i en utsatt situation. Men... Vad beror det då på då? Min syrra jobbar just nu som invandrarlärare, och jag sa till henne att kan du inte säga till dina elever att de kan komma hit ikväll? Och vet du vad de svarade? Mm. De sa att vi vågar inte, för att du vet, vi är lite svarthåriga och vi vill inte visa oss ute på stan på kvällarna. Mm. Nej, det här tendensen är mycket påtaglig nu. Det är många som inte vågar gå ut. Jag har mött flera sådana också, så att jag är inte överraskad över den reaktion som hon fick. Men vad beror det på då? Vad är svenskar alltså? Ja, jag tror att det finns, jag tror att dels så finns det naturligtvis människor som är rasister. Ungefär som de här Ku Klux Klan-människorna som du berättade om från Georgia. Men sen finns det en väldigt utbredd främlingsrädsla. Och det hänger naturligtvis ihop med att många av de invandrare som har kommit hit till Sverige under de senaste åren har kommit ifrån andra kulturer med andra religioner. Och många i Sverige känner sig väldigt främmande inför det. Kunskaperna är dåliga och man tycker att det här är obehagligt. Och då stöter man det ifrån sig. Jag tror att det är det som ligger bakom. Så att till stor del handlar det om opinionsbildning och att sprida kunskaper och förståelse. Men de här värsta rasisterna, de tror jag inte vi når. Där är det inte opinionsbildning det handlar om. Utan de är mycket svåra att nå. Ja, hur når du dem då? Vad kan du göra åt dem? Jag är inte säker på att jag kan det, men jag tror att den stora opinionen som vi har anledning att känna oro för, det är främlingsrädslan, främlingsfientligheten som grundar språkkunskapen. Du är ju politiker och journalister brukar inte vara särskilt snälla mot politiker. Nej. I det här programmet har vi haft lite överraskningar. Jag brukar titta på det, så jag vet. Det har vi även ikväll. Vad tror du det kan vara?
Ja, jag vet faktiskt inte vad du har hittat på för någonting. Nej. Jag kan visa här i alla fall. Det är nämligen så att för en gångs skull så tänkte vi vara snälla. Asså. För vi tycker faktiskt att du var ovanligt rakryggad och inopportun i valrörelsen som tog så stark ställning som du gjorde. Och du förlorade en hel del på det, uppenbarligen. Va? Men vi tycker att du ska fortsätta med det. Stå på dig. Tack så mycket. Men det är ett villkor som följer med de här presenterna, va? Och det är att, jag tänkte väl det. Ja, det här handlar nämligen om att du var jävligt bra i valrörelsen. Men nu tycker jag att du ska se till att du och de andra i regeringen verkligen visar så här oerhört starkt att i Sverige så är alla lika mycket värda. Tänker du göra det? Tummar på det. Okej, bra. Ja. Steht der Buche, steht und tracht, tracht und tracht, a ganze Nacht. Wemmen zu nehmen, ihn nicht verschämen, wemmen zu nehmen. In it verschämme, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spielbala laika, tumbala laika, tumbala la. Mädel, Mädel, ich will bei dich fragen, wo's kann wachsen, wachsen und regen, wo's kann brennen, in die Teufeln. Wo's kann denken, weinen und wehren. Tumbala, tumbala, tumbala laika. Tumbala, tumbala, tumbala laika. Tumbala laika, spielbala laika. Tumbala laika, tumbala la. Narische Buche. Wo's gehst du fragen, a Steinchen wachsen, wachsen und regen. Liebe kann brennen, in die Teufeln, a Herz kann wenken, weinen und tränen. Tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala, tumbala, tumbala laika, tumbala laika, spielbala laika, tumbala laika, tumbala la. Jag hade ju tänkt att i det här programmet så skulle vi faktiskt för en gång skulle vara snälla mot politiker. Men, jag har er här. Ja, det är väl inget fel på politiker. Det är bara det att de är djur. Ja. Inte bara politiker, människor är djur. Det håller jag faktiskt helt med om. Vi är överens. Ja. Men det står klart för varje dag som går tycker vi att man tänker, stenåldern var ju för 2 miljoner år sedan, men biologiskt sett så har det bara gått 2 sekunder sedan vi var apor. Se på Lennart Bodström. Ja, eller Charlie Norman. Eller mig. Ja. Eller ja. Vi borde egentligen sitta på djurhudar i jordhålor. Ja, men det är den tillvaro vi faktiskt är anpassade efter, både fysiskt och psykiskt. Det tänkte vi på när Carl Lidbom var här. Ja, snacka om grottmänniska. Ja. Ja. Jag kan aldrig komma ut av sig. Ja, de här djuriska drifterna, som, de är både på gott och ont. Men ta flockmentalitet, typiskt däggdjursdrag. Jag menar, det onda med det är naturligtvis det vi har sett här med Ku Klux Klan. Att man har tendenser att stöta bort dem som är annorlunda.
Men det finns ju skojiga saker med flockmentalitet också. Charterresor. Ja, grisfester. Man äter grisar och beter sig som svin. Och ta det här med att ställa sig och trampa på varandra och trängas på krogen. Typiskt djurbeteende. Ja, man står där och nosar lite på varandra och hoppar omkring. Och då när ger någon upp ett tjut. Men vad är för skillnad på Café Opera och Apberget? Ja, på Skansen slipper man stå och glo på Leif G.W. Persson. Ja, men det finns en term när det gäller hajar som heter feeding frenzy. Där man slänger ner ett köttstycke i vattnet och så blir hajarna som galna och börjar äta på varann och sig själva. Har du varit på mellandagsrean på Lens någon gång? Nej, jag avskyr er faktiskt. Och vår kungafamilj, vad är den om inte en enda stor myrstack? Hela kungahuset. Det är en drottning i centrum. Mm. Och drönaren Carl Gustav som har som enda uppgift att producera nya små myror som ska hålla monarkin uppe. Ja, och han drar sitt lilla strå till stacken. Sitt lilla strå. Jag menar, alla är ju djur. Ja, vi har en statsminister som ser ut som en fågel. Och en utrikesminister som också gör det. Hon till och med heter Ugglas. Bengt Westerberg, han har sin Peter Örn. TV har Karin Falk. Och Stina ser ut som en delfin. Vi är där vi började. Nu är vi djur igen. Havet, livets ursprung. Här hittar vi de mest primitiva livsformerna. Rödvalen är så gott som utrotad. Liksom kappvändaren. En sällsynt gynnare som trivs bäst på land. Fortplantning, en grundläggande drift. Så här bryskt kan en parningslek gå till. Men naturen har alltid varit grym. Här en löddrig brittisk vitåsna som försöker betäcka ett motvilligt sto. Det är inte bara hundar som lyfter på benen för att markera sitt revir. Utsöndringar är viktiga. Rivaliserande rugguglor sprider sitt sekret. Fyller på och sprider mer. Fyller på igen och väljer ut en lämplig hanne. Kampen för föda förenar alla djurarter. En gammal borshanne jagar ensam eller i flock. Fisk går bra, men helst tuggar han hund. Den giftiga glasögonormen hypnotiserar sina offer och vaggar dem till sömns. Kyss på dig. Naturens mångfald är oändlig. Här en närsynt blåmes som söker sin mamma. En rödtoppad snåluggla. En oljeskrika i grann parningsskrud. Den morrhåriga ökenrottan. Och se upp för skadedjur. Nästa vecka tar vi upp de genetiska följderna av miljöförstöring. Här en försurad kungsflundra. Låt den bli den sista. Välkommen hit igen, Paula. Petra, direkt från Kinateatern och Grease. Och Monica Nielsen, du kommer direkt från Dramaten, från Romeo och Julia, där du spelar Amman. En oerhört fräck, frimodig, varmhjärtad och humoristisk dam. Det är mycket du i det. Ja, erotisk. har ni sett Monica på Dramaten? Ja, första akt har jag bara sett. Ja. Tycker ni, är det som hon är? Jo, hon gör det bra. Men ja, som hon är privat, ja, en del. Petra, grattis. Jag läste i tidningen idag att du har fått Kasperpriset. Ja. För att du är så duktig både på dansa och sjunga. Och vad är det mer du gör? Spela teater. Mm-hmm. All around. Det här med att flickorna går i dina fotspår. Jag tror att jag själv skulle känna om mina barn skulle bli sånt här som jag är. Jag skulle bli väldigt orolig därför att man vet så väl baksidorna med sitt eget yrke. Och man liksom skulle känna, akta er för 17 år. Ja, men det kan ju vara väldigt bra också att de redan från början vet att det inte är någon dans på rosor. Utan att det finns arbetslöshet och man får kämpa och jobba. Mm. Så du tycker att det är kul att de... Ja, jag tycker det är jätteroligt. Mm. Vad tycker du då, Petra? Vad har det lärt dig att växa upp med Monica?
Om artistlivet? Väldigt mycket. Nästan allt. Till exempel vad då? Ja, överhuvudtaget att söka till söka jobb, alltså gå på auditions och så, att inte ta det så personligt ifall man inte får jobbet, va? Utan det går flera tåg. Nej, men man får alltid ha en tanke till liksom, ifall det inte funkar. Vi är ju skådespelarfamilj i flera generationer, så vi har ju pratat teater hela vårt liv när vi träffas. Så det... För dig har det inte alls varit lika självklart som för Petra att du skulle hamna i den här branschen. Nej, jag har väl också sett en del negativt, mycket nervositet och att det är inte bara roligt. Så att jag har velat resa mer. Så det har du gjort? Jag har rest mycket, väldigt mycket. Och sett kulturer och sånt. Så jag har inte alls tänkt att bli någonting eller att göra någonting i den här branschen. Men nu är du ändå på gång att göra karriär som sångerska? Ja, jobbar hårt. Hur kommer det sig då? Ja, jag var i New York i 3 år. Och där träffade jag mycket musiker som pushade mig väldigt mycket och sa att det här ska du göra. Sen har det gått väldigt bra och träffat mycket folk att jobba med. Så det är det jag ska göra. Kul. Ja, absolut. Det är ju både positivt och negativt. Du sa det, Monica, att ni är en skådespelarfamilj i flera generationer. Din mamma, skådespelerska. Och mina båda pappor. Dina båda pappor, ja. Förresten, det tänkte jag på det här. När flickorna var små, då var du ju inte gift med din man. Trots Nej, vi var man väl, liksom var det på den tiden. Det var väl något av de första Stockholmsäktenskapen som de kallade det för. Varför då? Ja, jag tycker att man ska inte gifta sig när man är för ung. Förr i tiden så var det ju bra för att kvinnan skulle bli försörjd, men om båda arbetar så spelar det ju ingen roll. Och tack vare det så är jag god vän med min förra man. Tack vare att du är mina bästa vänner. Ja, det tror jag. Jag har sett så mycket skilsmässor också, va, och man bråkar om barnen och allt möjligt, och då tror jag det är bättre att vänta med att gifta sig till man blir 50. Och det som har jag du, gjort. Som du. Då vet man vad jag ger sig in på. När ni var små så var ni också oerhört söta. Och då var ni med i en vällingannons. Ja, det var den första gången. Det var 68. Det var första gången de vågade använda mörka barn i en annons. Det skulle alltid vara ariska, ljusa små bebisar. Men så där såg de ut, alltså, oerhört. Det var faktiskt ganska chockerande, för att jag fick brev efter det här. Där det stod, ta dina tattarungar och stick från landet. Och, menar du? Ja. Men annars har inte ni på senare år upplevt någon, det som vi har talat om tidigare? Nej. Nej, det tycker jag inte. Det är ibland när man träffar folk som argumenten tryter för, då kan de slänga ur sig sådär. Då tycker jag att det är de som har det svårare. Du var uppträtt ihop med Monica, vet jag. Hur var det? Kalle Anton och Yta Bergen, det kändes jättebra. Fick du en annan syn på Monica då? Då först tror jag att jag såg hur bra hon är och hur länge hon hållit på. För man har växt upp med det här och det har varit så självklart hela tiden. Men just då så kände jag att jäklar så bra hon är på scenen. Alltså. Stöd. Ja, stöd. Det var det, absolut. Vet du vad du ska göra efter Gris? Och den ska gå länge. Jag håller väl på en 5 år. Kommer den att gå väldigt länge alltså? Säkert till nästa jul. Jaha. Hur är det då att göra samma? Aj. Måste man säga det? Det är lika roligt varje kväll. Det går i vågor som allting annat. Det är olika som publik livet. Varje kväll. Ja, det är det. Men vi säger ju samma sak varje kväll. Det är tufft ibland. Det går upp och ner. Men den branschen som du har gett in i, musikalbranschen, den är ju svårast, inbillar jag mig, därför att vi har ju inte så himla mycket musikaler i Sverige. Just nu har vi väl ganska mycket. Ja, just nu. Eller, men det är inte så mycket kanske. Nej, man saknar svenska musikaler, tycker jag. Det tycker jag de skulle skriva nu. När vi har en stab med dansare som kan sjunga och agera. Ja, men sjunga kan ni som sagt. Sjunga tillsammans kan ni. Ja, jag har varit lite. Ja, varsågod och visa det. Ljuva dröm att bli en riktig svensk, stor och stark och tyst och fosterländsk.
dit still, pedantisk och formell. Att få bo på Falu stadshotell. Ljuva dröm att som en svensk se ut. Att få lära sig att veta ut. Det är med det, både satsa på jobbet och ändå, verkar ni ha det sinna? Ja, genom att inte göra någonting. Inte pusha och inte säga nej, utan frihet. Se själva. Jag är själv fritt uppfostrad. Och, det är ni också? Ja, ja, det blir ju så att man fortsätter. Det såg man ju på det här hemska reportaget att uppfostra de barnen på ett visst sätt så går det. Bättre inte uppfostra dem alls? Ja, det har vi nog fått en del. Ja. Men lärdom mer än uppfostran. Levnadsvishet kanske. Mm. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit. Tack själv. Nästa vecka, så möter jag de här gulliga små barnen. Det är Tracy, Frankie och Ginger som bor med sina fosterföräldrar i Miami. Deras framtid ser väldigt mörk ut för de är födda med utvecklad AIDS. Men just nu har de det bra. Tumbala laika, tumbala laika, spiel bala.